tillbaka. Ja, vi har ju pratat om en resa alldeles nyss från att ha växt upp i ett område där vanliga medelklassmänniskor bodde till att bli en av som rör sig bland världens rikaste. Det här är en annan berättelse om en resa. Det här handlar om Roy Fares som kom hit som flykting på 90-talet med sina föräldrar, sex år gammal, och som idag är oerhört känd som stjärnkonditor. –Vilken namn, vilken titel! Eller hur? Ja. Du är en stjärna Tack, när det, det gäller det. såna här otroliga nästan konstverk, som den här tårtan. Här. Ja, men exakt. Och det är ju lite så jag tycker, ju här, Man äter med ögat först. Ja. Och det här är ju lite pampigt. Det, det här är ju något nytt också, att det börjar bli mer och mer amerikanska. Mm. I sin, i höjden. Ja, men vi har ju aldrig exakt. gjort såna här förut. Men vi är lite så i Sverige. Vi Försikt. älskar USA, men vi hatar ändå lite. Och det ändå. Samma sak det gäller bakverken. Ja. Man vill ha det, men man tycker, åh, det är kanske lite ja. för mycket. Ja. Men du, den här resan. Jag har ju haft dina släktingar här, mm. som vi också har gjort väldigt framgångsrika resor. Får man ju säga. Fares Fares och Josef mm. Fares. Det är dina kusiner. Absolut. För Ni hamnade, hela släkten, på 90-talet och flydde hit, i Örebro, va? Ja. Så vi jag är vi fodde allihopa i Beirut i Libanon. Mm. och De kom hit några år tidigare. Mm. Och vi var väl egentligen den sista familjen som egentligen ville lämna. Mm. Just för att, alltså det är inte bara att lämna ett land. utan Nej. Man lämnar ett helt liv, och en kultur och en trygghet. Och, speciellt för min mamma och pappa. som hade hela sitt liv där. Att bara liksom ta det, lämnare det och börja om någonstans nytt är otroligt modigt. Beirut som beskrevs som en av världens vackraste ja. städer. innan yeah. bombades sönder. Ja, Vad minns du själv, sex år gammal, från den här flykten? Ja, men jag, jag har ju mycket så här bilder i huvudet. Mm. Och det roliga är att Jag var tillbaka för första gången för två år sedan i Libanon. Mm. Och då tillsammans med min mamma. Och det var, ja, men det var en sjuk känsla. att Jag trodde att här, här gatan vi bodde på var liksom gigantisk. Helt mm. plötsligt nu var den bara så här, jätteliten. Ja. <laughs> Trappuppgången kändes liksom som om det var liksom Stadshuset. Ja, riktigt pampigt. Men det var ju liksom... Pyttelitet. Men det var kul att vara tillbaka just också med min mamma. Att jag, man kunde bolla hur hon kände. Och mm. såg det det likadant. Starkt, ja, men det var och just där I den lägenheten vi bodde mm. så knackade vi på dörren, men det var ingen som öppnade. Då. Det? Men det hade varit coolt att liksom bara... Bara få gå in där. Ja. Här är, du, eh, vad är ja, du... Det är utanför porten, precis. Det är utanför porten. Mm. Men som liten sexåring så beror det väldigt mycket på hur föräldrarna reagerar. vad Man känner. Mm. Man förstår ju inte så mycket. Nej, förstår ni all, allvaret och dramatiken i att lämna ett, ett land så och då? På den jo, nej, men det gör jag. Alltså, så länge jag hade min, mina föräldrar med mm. mig så har man ju en trygghet. Mm. Det är ju så som barn. Liksom. Mamma och pappa är ju tryggheten. så det spelar det ingen roll om du bor under ett tält. eller Det är bara att man hade dem nära. Mm. Men jag minns så himla starkt en scen när mamma duschade mig. Jag var väl kanske fyra-fem. Eh, plötsligt går syrener på, bomber börjar falla. Och Då är det ju bara att svepa in i handduk, springa, ta mig under näven och sen ner i källar i sådana bunkrar. Liksom. I skyddsrum. Och så, ja, skyddsrum. Mm. Och då kunde man sitta där i ja, en-två dag, två, tills det liksom lugnade sig. Två dagar kan man sitta där ja. i mm. Lite tända ljus, och fami olika familjer. Mm. och så, ja. Men du, sen, sen vet jag att du har själv beskrivit dig själv som en rätt stökig typ när du växte upp i Örebro. Mm. Var det det? Ja, men jag skulle nog vilja... Livlig kanske? Ja, men livlig. Jag har nog alltid... Jag gillar att ta plats. Jag, har alltid... jag tycker om att synas och höras. Men sen kanske så här, det är också så här... När man är ung, alla är vi ju olika liksom. Och jag kanske hade väldigt mycket tankar och idéer och visioner vad jag ville göra men jag kunde inte liksom sätta ihop det till vad... Mm. utan Det blev lite busiga år. och Jag hade till och med... Så, min fröken fick skriva i och i skötsam i skolan så jag var jag tvungen att visa min mamma, mm. så fick hon läsa och skriva under. Det gick en bok mellan. Ja. Men Vad är det som gör sen att du plötsligt hittar din grej? För Det gör du ganska tidigt. Mm. Nämligen Att baka det är liksom inte det första man förknippar med en... Stökig kille? Nej, men exakt. och Det var även i första ring. Där när jag gick i så var jag fortfarande rätt stökig. Mm. Men jag tyckte ändå det var kul. och jag mm. hade en passion för det Men då hade jag en lärare som verkligen alltså man får en guldmedalj att hon orkade med mig. Men och Det liksom, var tidigare, det var ja, innan du gick i, valde väg? så att säga. Ja, men exakt. Var och det och även i gymnasiet. Mm, okay. Första ring där var jag lite busig. Men, men var hon, då? Ulrika heter hon, Österberg. Och jag har tackat henne tusen gånger innan. och Det jag tycker, det är också så, här så viktigt att ibland att man eh, man, har, alltså man mm. måste ha lite tålamod. och Alla som är busiga är kanske inte mm. bad guys. Liksom, utan Man har olika perioder i livet. Mm. Idag är du väldigt framgångsrik. En av dina böcker har korats till världens bästa mm. kokbok. Det är fantastiskt. United States of Cakes. Jag måste faktiskt säga jag har också min sweet Spots of New York, har också vunnit den. Jag har också vunnit den? Ja, alltså två böcker. Otroligt. Ja, men det är också så här helt galet. När man speciellt tänker att jag står hemma i mitt lilla kök och bakar och testar. Mm. Och så går man till fotografen och plåtar och sätter man ihop det här till en härlig bok. Och sen så hamnar den i Beijing på cookbooks vm och sen så vinner den liksom. och det är... Mm. Det är jättehäftigt. Årets konditor. och så. Vi kan ju bara titta på några bilder hur mycket folk du samlar mm. när du är ute. För Det här intresset har, ju, inte minst tack vare tv, Nej, men absolut. växt enormt. Ja, just det. I takt med att vi bara säger att man ska inte äta socker så finns det också ett annat intresse för, ja. för kakor och bakelser. Det här är när du är ute? Ja, på typ signeringar eller mässor. Ja. eller så. Ja. Och det är alltså, Varje gång jag är iväg eller gör någonting så nyper jag mig. Alltså otroligt ödmjuk mm. till det, för att jag tycker någonstans det är så himla fantastiskt att människor tar sin tid och kommer för att träffa mig. Mm. Och Jag tycker det är någonting fint- och jag tar aldrig det för givet. Liksom. Mm. Du, det det också finns också i alla människors liv såna här vändpunkter eller smärtsamma punkter. Och I ditt fall var det att du skulle berätta. Mm. Eh, komma ut egentligen för ja. dina föräldrar. Va? Ja, men Absolut. Och sen så jag aldrig liksom- det svåra var ju mer den här kulturkrocken och sen också lite egentligen acceptansen av mig själv för att det inte nog med att jag vill att andra ska acceptera det så gäller det att jag har accepterat det själv först, mm. vem jag är och hur mitt liv kommer kanske förändras, mm. så det tog en stund, men sen så Vad var det för process då? För du skulle iväg till USA? Ja, men exakt mm. jag, skulle... jag hade ett förhållande i USA mm. och eh... Det här var också mitt i en veva där jag hade vunnit Årets konditor. Mm. Och, och sen så hade vi haft det i e, tre år nästan och så bestämde vi oss. Ja, men nu ska jag flytta till USA. Och jag hade fått arbetsvisum och allting och jag har alltid varit lite det American dream. Mm. Så jag lämnade lägenheten, jag sålde alla möbler. Här. Jag gjorde mm. ett jättestort reportage i tidningen. Nu och fly, flyttar Roy till USA. Och Så kom jag dit, och fem dagar senare blev det bara pannkaka av allting. Och då, ah, ja, och då rasade hela liksom min värld och min dröm. Och det var liksom bara så, här, ja, sätta sig på ett plan. Panikångest, okay. ingen att prata med. Ah. Men någonstans i, just i den stunden så insåg jag att det låter väldigt klyschigt men saker och ting händer av en anledning. Mm. Man kanske inte vet just i stundens hetta vad det är. Mm. Men tittar jag nu, fra, från då till nu, så uh, förstår jag att det hände av en anledning. Vad, För... vad lärde du dig ja, Jag lärde mig nog att uh, våga mer tro på mig själv. Att uh, inte förlita mig på att någon annan ska uppfylla mina drömmar. Att jag måste göra Det själv. Mm. Uh, det, det är väldigt lätt att ibland sväva iväg i en uh, miljö och omgivning och liksom, uh, tro att det kommer lösa sig. Mm. Men det bättre är bättre istället att fokusera själv och bestämma vart, vart vill jag vill ta mig själv. Mm. Och eh, idag kan jag göra det med en helt annan trygghet. och Allt jag har presterat har jag gjort själv. Liksom. Men, men det svåraste steget, kan jag tänka mig, i det här var också att berätta hemma mm. hos sina föräldrar. Ja. Ja, men mitt i det här alltså, var det fullständigt kaos och eh, jag bodde uppe på en soffa hemma hos en kompis i två månader. och Jag tänkte här, livet kan inte bli värre. <här> så Jag ring, tog upp telefonen, och så ringde jag min mamma och så berättade jag att jag är gay. Och då säger hon så här... Du har dödat mig! Klick! På arabiska. Oj, oj, oj. Såhär, superdramatiskt. <laughs> och jag kan skratta åt idag. Men samtidigt så nu när jag tänker efter, så förstår jag henne också. Lika mycket som min dröm kraschade i USA och allt bara liksom föll samman lika mycket krossade sin dröm för henne. Vad hon, var det för dröm ja, men Hon ville ju ha liksom ett stort libanesiskt bröllop <laughs> och tusen barn, barn. Och, och jag förstår henne. Och jag kan ju ibland känna jättetråkigt att vi inte kunde ge henne det. Men vad hände men, med dig när hon, när hon bara sa sådär och la på luren Ja, men då stunden? tänkte jag att alltså jag ger henne tid. Du gjorde, kunde ju tänka så. Ja, men min kusin har alltid sagt så Man kan inte bli arg på folk, utan man kan bli mer ledsen på att de inte förstår bättre. Mm. Så jag tänkte att jag får ge dem tiden att smälta det här och jag vill liksom inte hetsa på det, utan var sak, det får komma liksom i sin mm. takt. Nu har jag sagt det. De vet mitt telefonnummer. Mm. Men sen så tog det väl typ tre veckor. så Mm. <laughs> mamma är alltid mamma. Så öppnar hon famnen igen. Jag beundrar verkligen mina föräldrar så otroligt mycket. just alltså Deras mod att komma hit, mm. slänga sig in i en helt ny kultur bygga upp ett nytt liv, fostra oss barn och också se på livet, alltså vara nyfikna på livet och vilja utvecklas. Här ser man dig som liten kille. Ja. Mm. Där var jag nog fy, ja, fyra, fem... Där är så. du kvar i Lidarnad. ja, ja. Det är också så att du måste ju tänka mycket på de som kommer nu. Flyr från mm. krig mer än många andra, mm. tänker För du vet hur det är att fly från ett land, ja, men exakt. sitt hemland. Det är, det. Det är ibland väldigt lätt att sitta i sin trygga lägenhet mm. och bara oftast höra på nyheterna och se mm. problemen. Men man glömmer bort också att det är faktiskt människor vi pratar om. Mm. Människor som har offrat otroligt mycket. Kanske mist någon på vägen för att komma hit och få ett tryggare liv. Mm. Uh, och det, jag tror liksom, Börjar vi se folk som människor och liksom få känslor för det Istället mm. för liksom att det är problem, eller vad kommer det kosta samhället... Eller, så måste Man ju ha en plan och en struktur. För att Man kan inte bara hjälpa folk genom att ta in. Utan uh, liksom Språket... Är det nyckeln? Ja, men jag tycker absolut. Mm. Nyckeln är till att komma in i svenska är att kunna språket. Men man undrar lite grann, vad är det med familjen Färres eller släkten Färres? Ja, jag vet inte. Det, är det roliga är att ingen av oss har ju följt våra egentligen Nej. vad de vill. Josef var ju också så här, ville göra sin grej, hans pappa bara, fattade ingenting. Och, och faret som blev skådis. Han pappa bara, ja, men det är ingen framtid att vara skådis. Inget min, pappa, yrke. Ja, men typ, och min pappa ville att jag skulle gå typ, Handels och bli mm. någon ekonom. Och jag bara, yes. Du står och bakar kakor. Ja, typ. Men i grunden till en framgång är passion. Och har man passion för det man gör så spelar det egentligen ingen roll vad man gör. Mm. Du har ju också fått känna på ju bott här i princip hela ditt och framförallt hela din uppväxt mm. och fram till nu. Du är väldigt svensk på alla sätt. Ja. Och Sen har du ändå mött rasism ganska nyligen. Du har skrivit om det. Ja, men just så, jag skrev ett inlägg. Men det, var... det var väldigt starkt. inlägg Ja men alltså, Jag kan ibland bli väldigt... Alltså så här förvånad att någon kan säga 'svartskalle' till en mm. alltså mitt ute i öppna vardagen. Liksom. Och det är först, i första stunden blev jag liksom paff, och sen så blev jag arg. Mm. Men samtidigt så här, det är ingen mening att bli arg på en sån människa för att, eh, vi kommer inte kunna mötas där. Men ju, alltså det är klart att man stöter på rasism fortfarande. Mm. Det var bara någon månad sen jag fick parkera min bil Eh, puss och malm, och eh, så håller jag på att blinka och ska backa in. Då är det någon som kör in och tar den. Så jag går ur bilen och bara, men ursäkta, ser du inte att jag håller på att blinka och ska fick parkera? Du hör inte hemma i det här området. Oj. Och då blir man så, okej. Okay. Ska jag sparkas under din bil, eller vad ska jag göra? Mm. Liksom? Det går inte att prata med någon. Vad Nej, jag bara, alltså folk runt omkring bara skaka på huvudet. Och... Hur känns det? Är det de här personerna jag inte förstår? Ja, men jag, jag tycker mest synd om dem. Mm. Det är synd att de, de är så otroligt bittra på livet och har sånt hat i sig. Att liksom, varför skulle inte jag passa in i det området? Mm. Och det är liksom, hur kan man ens uttrycka sig så? Mm. så att, och för mig blir det liksom så här... Okej, okay, gå in i en djupare diskussion eller bara... Ja. Låta det vara. Det vara. Mm. För Du skrev också en kärleksförklaring till Sverige. Ja. I det där ja, men exakt. Och jag menar, för mig är ju Sverige mitt hemland. Mm. Men jag är också väldigt glad att få ha två kulturer. Mm. och Det var ju någonting man inte kanske var lika stolt över när man var ungdom. Just för att alltså Man gjorde allt för att försöka vara svensk. Mm. Alltså, både kulturmässigt, hur man klädde sig... Alltså, man ville verkligen vara sven liksom. mm. supersvensk. Men idag kan jag mer titta tillbaka och känna att jag älskar att ha två kulturer. Mm. Alltså gå hem till min familj där det är kaos och stök och sen så kanske min sambos familj där det är lite lugnare. Mm. Och det, ja, men, det är en... men Gör du någon sån här crossover-libanesiska bakverk också? Ja, men Det har inte blivit så himla mycket. Men jag... Är inte det en rolig det. Jo, men absolut. Men eh, mer libanesiska maten älskar jag. Mm. Det söta är ju... Mm. Är det, väldigt sött? Ja, det är väldigt sött. men jag ska jobba på saken. där. Man kan ju göra lite twist på det. också. Ja, men absolut. Och det finns ju fantastiska mm. saker och råvaror. Men maten tycker jag är fantastisk. Mm. Det tycker väldigt många här. Restaurang efter mm. restaurang öppnar. Du, du har varit i Bangladesh nyligen. Ja. Är det lite grann för att... Du pratar om hur du känner dig ödmjuk. Att betala tillbaka det du har fått? Ja, men Absolut. Och jag tror någonstans... Alltså jag gillar att kunna ge tillbaka. och Allt behöver inte handla om att eh, ge tillbaka pengar. eller någonting mm. så, utan jag tror någonting Utnyttja min position och vart jag har tagit mig för att liksom kunna vara med och påverka. Vad är det du har gjort i Bangladesh? Men här var jag iväg med Läkarmissionen. Mm. och träffade ett projekt som de stöttar där nere, där man hjälper fattiga mammor eh, som är Alltså bor i slummen tillsammans med deras barn, att få utbildning. Mm. För att Den enda vägen att ta sig ur slummen är den lilla, lilla vägen. Det är via att kunna liksom få chansen att komma in i public school. Mm. Du, jag, det är en sak som har fastnat under den här veckan. Och Det var en beskrivning eh, av några invandrarkillar i en förort utanför Stockholm, Miljon förort. Mm. som sa att... Hur... Jag ser ingen framtid, jag känner mig som en krabba i en hink. Mm. Jag tycker det är en sån bra metafor, en bild. Det har ju uppenbarligen inte du gjort utan du har sett möjligheterna. Mm. Vad, är, vad är det du har sett som inte de här andra killarna ser riktigt? Men det är ju också lite så olika situationer. Det är därför jag, jag tror ju inte på en samhällsstruktur som har pågått just nu, där vi segregerar människor mer och mer, och där invandrare hamnar med invandrare och där svenskar är bara med varandra. Jag tror ju på en mix och en blandning. Var det så När du växte Det var så när vi kom till Örebro mm. så hade jag turen, jag och min familj... och hade svenska kompisar, chilenska, men jag fick stöta på den svenska kulturen. Och det tror jag är otroligt viktigt. Om du är nu från Turkiet och hamnar bland turkar varför ska du börja prata svenska? Mm. Alltså Det finns inget behov till det. Men det är därför jag tror också så att it takes two, two tango. man måste sträcka ut en hand till den svenska kulturen och svenska till den andra. Mm. Utan det handlar om att vara nyfiken, nyfiken. Man behöver inte tycka allt är fantastiskt mm. men man måste ändå vara nyfiken på andra människor. Mm. Och För min del så tror jag nog nyckeln var att jag fick stötta på mycket svenskar mm. i min barndom. Mm. Mm. Ja, spännande. att önska att politikerna kan försöka göra det, för nu glider ju Ja, och det är, ju, det är ju hemskt också, tycker jag. För att finns ju, jag förstår ju liksom frustrationen, men samtidigt kan jag känna att ibland... Vi bor i Sverige, Sverige är ett fantastiskt land. Man har otroliga möjligheter mm. här. Ibland måste man också ta möjligheterna. Mm. Bra sista ord. Ja. <laughs> och så kan vi snart käka den här ja, men absolut. <laughs> Tack för att du kom hit, Tack, snälla. Roy Fares. Och, eh,